I gruppen på midsommar så har de alltid någon gästartist som man får där och börmar lite midsommarviset. Och jag fick det uppdraget och då tänkte jag att nu, jag fick hybris som jag ofta får. Jag tänkte att jag ska skriva en egen midsommarvisa som blir en sån där klassiker som alla kan. Visa sig att inte ens jag kan den nu. Så jag har fusklat här. Men nu ska jag pröva att spela den här, för jag tänkte vi är ju halvvägs där till midsommar. Det är vi så långt ifrån det går att komma nästan. Men är det ikväll eller vem är det mörkaste dagen? Ja, men då passar det ju bra ändå på något vis, på något mystiskt, poetiskt vis. Den här har jag valt och kallar midsommarvisa från Hedens by. Ja, vi är ju i Heden, så det passar ju bra igen. Ska vi se hur det går. Se att fin där älven börjar och sjön.